Regelbunden träning som behandling för vuxna med den neuropsykiatriska funktionsnedsättningen ADHD. Ja, det undersöker just nu ett forskningsprojekt vid Örebro universitet. Resultatet är inte klart, men en pilotstudie visar positiva resultat. Deltagarna fick minskade symptom på ADHD, de förbättrade sin sömn och de fick också en förbättrad kroppskännedom. Vilket innebär att de fick lättare att reglera sin aktivitet och att känna efter kroppens behov och så. De berättar också att man efter träningen tycker att man tänker klarare och särskilt att man får saker gjort. Så den här liksom startmotorn verkar bli förbättrad av träning. Att många upplever att direkt efter träningspasset men också på lite längre sikt att man har lättare att göra det där som man hade tänkt att man borde göra. Och det är ju många av dem jag träffar som tycker är ett stort problem att man inte får saker gjorda. Enligt Örebro universitet är det här den första vetenskapliga studien som undersöker vilken effekt behandling med regelbunden strukturerad träning kan ha för vuxna med ADHD. Deltagarna tränar 150 minuter i veckan i 12 veckor med hjälp av instruktörer. Det vi ser är att det verkar räcka med en mindre mängd träning så att även de som bara har gjort hälften av den tiden har liknande effekter som de som faktiskt har tränat 150 minuter. Så kanske är det så att det inte ens behövs särskilt mycket träning och rörelse men att man gärna ska göra det varje dag för att få de här positiva effekterna. Forskningsprojektet ska vara klart nästa sommar och hittills har drygt 50 personer deltagit. 14 av dem ingår i pilotstudien. Och om resultatet från den håller i sig ser hon en ny behandling av ADHD som psykiatrin kan användas av. Ja, det skulle kunna leda till att man kan dra ner på sina mediciner, att man kan använda träning istället för medicinering i vissa fall. Eller träning som komplettering till medicinering för att må ännu bättre. För medicinerna funkar ju inte för riktigt alla och en del vill inte heller ta mediciner av olika skäl. Jennifer Wiand är en av deltagarna i forskningsprojektet och hon upplever många fördelar med den regelbundna träningen. Jag mådde så jäkla bra. Jag hade energi. Jag var väldigt pigg och alert hela tiden. Jag höll energin på en bra nivå. Jag sov om nätterna. Jag fick mer regelbunden energi än att man kommer i toppar och dalar. För att i vanliga fall så behöver jag sova en stund på eftermiddagen för att återhämta mig om jag gått upp tidigt. Hon är 36 och fick diagnoserna ADHD och autism sent i livet. Jag var glad att få diagnoserna för att få en förståelse över mig själv. Varför jag funkade. Jag har aldrig funkat i relationer, jag har aldrig funkat med vänner. Alltså det har varit struligt liv för mig, både i skolgång och privata. Liksom. Jag har anpassning idag på jobbet som funkar jättebra. Jag har dialog med min chef varje vecka. Jag trivs jättebra med det. Nu är det ett tag sedan hon var med i studien. Träningen är på sparlåga eftersom ryggen krånglar. Sen är det svårt att få till regelbunden träning utan stöttning, säger hon. Vi hade ju att man skulle träna 150 minuter i veckan. Träningen här var cirkelgym och instruktörerna var med i passerna. Så det tyckte jag var kul. Med positiv effekt i hela kroppen. Jag cyklade alltid ifrån med ett leende på läpparna och liksom kände att shit, nu har jag gjort någonting bra för mig själv idag. Liksom.